Hej. Hej, Madde, det är Alva. Hej, Alva. Åh, vad kul att du ringer. Du, jag fick höra att du är på utbyte igen. Stämmer det? Ja, jag befinner mig faktiskt i USA just nu. Och jag kommer plugga här ett helt år. Och faktiskt, jag har på mig en av universitetströjorna. Jaha, var pluggar du någonstans? Ja, jag pluggar på University of Wisconsin-Madison. Åh, vad kul. Hur har du haft det då? Jag har haft det verkligen toppen här. Jag trivs så bra. Mycket bättre än vad jag trodde att jag skulle göra. Jag har två jättebra roomies. Den ena är från Finland och den andra är från Danmark. Så vi har ungefär samma kultur. Så vi har väldigt roligt tillsammans. Gud, vad roligt att höra. Vad mysigt det låter att bo tillsammans med andra. Men hur är skolan då? Vilka slags kurser läser du där borta? Jag läser tre kurser här. Varav den ena är inom security and privacy, så det är jättespännande. Jag håller på med ett projekt inom adversarial machine learning. Och sen har jag gått med i två olika organisationer. Jaha, vad då för slags organisationer? Den ena är ett buddy program för internationella studenter, så jag har då fått en amerikansk fadder. Vi brukar gå och bruncha, eller så har vi varit iväg på roadtrips tillsammans med 20 andra personer inom det här buddy-programmet. Vi har middagar tillsammans, eller pumpkin carving, så det har varit jättekul. Och jag börjar med hästar igen. Åh, det är så kul! Jag har gått med i hästpoloklubben här. Alltså, en sån sjuk grej. Så det är jätteroligt. Alltså jag är typ inte ens förvånad. Du håller ju på med hästar var du än är. Du fick ju till och med mig att rida när vi var i Nya Zeeland förra året. Förresten, hur kommer det sig att du har valt att åka på utbyte igen? För du var ju i Singapore för 2 år sedan på utbyte. Bra fråga. Men för mig var det ganska självklart att jag ville åka iväg en gång till. Dels för att jag fick så himla bra vänner när jag var i Singapore. Jag håller fortfarande kontakten med dem idag. Men samtidigt, jag tränar min engelska otroligt mycket. Eftersom jag pratade ju engelska varje dag, vilket jag inte riktigt gör hemma i Sverige. Och sen, det främsta skälet var ju att man hade som liksom, det är som ett blankt blad när det kommer till ens vardagsrutiner. Som hemma i Sverige så kan det vara att man har kvar massa rutiner från gymnasiet. Att man ser visst gäng vänner, man går och gör viss aktivitet och man är liksom fast i ens vardag. Det är svårt att skapa sig en ny, för man är inte medveten om att man kan göra det. Men när jag var på utbyte så har jag då försökt liksom, man får starta om från början. Och eftersom man vet att det är temporärt så kan man göra massa galna saker som man inte kan hemma. I Singapore så gick jag med karateklubben där till exempel. Och här kör jag polo och man får massa tid att resa och upptäcka saker. Till skillnad från i Sverige, det är inte som att jag åker liksom till 9 olika länder på ett halvår. Vilket var vad jag gjorde i Singapore. Så det är jättekul att ha den möjligheten att man kunna utforska världen. Och du får mig att också vilja plugga utomlands en gång till. Men du, har du något bra tips till de som precis har börjat fundera på att eventuellt plugga utomlands när de börjar på KTH? Ja, tips. Mitt absolut bästa tips är att ta inte för svåra kurser när man är utomlands och pluggar. För du vill ha den här tiden till att upptäcka kulturen, oavsett om det handlar om att du går till massa olika restauranger och käkar maten i landet, eller om det är att du vill resa runt och träffa människor. Men det är viktigt att se till att inte ta för svåra kurser, för om du ska ta extremt svåra kurser då är det lika gärna kunna vara hemma på KTH, för vi är tillräckligt av dem. Men åka utomlands och ta intressanta kurser, kanske sådana som inte ens erbjuds på KTH. Sant, jag håller verkligen med. Man får passa på att göra allt som man har velat göra men inte haft tid eller möjlighet att göra hemma när man är på utbyte. Men du, jag måste gå och spela in min nästa video till KTH-vloggen. Men jättekul att du hade tid att prata idag. Du får ha det så himla bra, Alva. Kul att höra ifrån dig. Detsamma, ha det så himla bra. Ha det bra, hejdå.
En av de bästa sakerna med att plugga på KTH är att man får väldigt många möjligheter till att plugga utomlands. Och det är många studenter som också gör det. Ungefär en fjärdedel av dem jag känner har någon gång under sin studietid varit på utbyte och pluggat i ett annat land. Det finns också väldigt många ställen som man kan åka till som KTH har samarbeten med. Allt ifrån länder inom Europa till länder som ligger väldigt långt bort. Så som till exempel Argentina, Australien, Brasilien, Chile, Indien, Japan, Kanada, Kina, Mexiko, Singapore, Sydkorea, Thailand, USA och många, många fler. Förutom att åka på utbyte så kan man också via KTH gå på sommarkurser eller göra sitt examensarbete utomlands. Det finns även specifika projektkurser för de som har ett ämnesintresse. Till exempel så finns det ett entreprenörsprogram som man kan gå i Singapore. Det finns något konsultprogram och sen finns det även projektkurser som man kan söka till i Afrika på framstående afrikanska universitet. Jag har själv aldrig talat varit så otroligt sugen på att göra ett till utbyte, men i och med att jag snart är klar med min utbildning så har det inte riktigt blivit av. Men istället så har jag börjat fundera på att jobba utomlands eventuellt efter examen. Antingen då direkt efter jag är klar eller inom några år. Och en fördel då som KTH har är att alla masterprogrammen ges på engelska. Så man blir redan under utbildningen väldigt van vid att både kommunicera och jobba på engelska. Vilket är en stor fördel om man vill utomlands senare. KTH rankas just nu på plats 79 av alla universitet i hela världen när det kommer till anställningsbarhet efter examen. Så spontant känns det ganska lovande att kunna hitta ett jobb internationellt. Speciellt då ingenjörer är så pass eftertraktade just nu globalt. Jag såg siffror någonstans häromdagen om att 18 000 tidigare KTH-are jobbar idag internationellt, vilket är otroligt. För er som är intresserade av att veta mer om att plugga eller jobba utomlands så kommer jag att samla in så mycket information som jag hittar och länka det i informationsrutan under videon. Sen vill jag också bara tipsa om att KTH Global är nästa vecka på tisdag, onsdag och torsdag. Så det är ett jättebra tillfälle om ni är i Stockholm att kika förbi KTH och få veta mer om vilka utlandsmöjligheter som finns. Sen vill jag också påminna om att prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. Så ses vi i min nästa video. Hej då!